35 Fyuton, breathe out factor 3, sorry, odor, sorry, 6x, adaraman, niyo, sorry, 6x kan ha 3, multiplicer met 4x, og niyo kan ha 3, multiplicer met 3. So, yung man sa factor 3, som dom so, so til os, at vis kayora. So, breathe out 3 dar, then som ek 4, if first term at 4x, the bar at 4x 4, og positive 3, the andra term. B, vi hade nio x vi har, nio x minus 12. Då har vi nio x är 3, multiplicerar med 3x. Och 12 är negativ 4 och 3. Då har vi 3. Vi bryter ut 3, denna dom. Och sen vi har 3x kvar för första termen. Och negativ 4 på den andra termen.